tänkte jag att det är jättelänge sedan jag filmade. Det har inte blivit mycket mer än med mobilen lite här och där. Det är väl kanske dags att ta tag i det här vloggandet igen. Det har varit en intensiv period med Nilla som har varit sjuk och lite mer sjuk. Och ja, jag vet knappt vad som har hänt egentligen. Jag går ju bipolärskolan på torsdagarna i alla fall. Så varje torsdag eftermiddag är jag iväg. Det är jättebra. Riktigt bra får jag säga. Det är ett tema varje torsdag. Och man sitter allihopa tillsammans. Anhöriga och vi då som har fått diagnosen. De flesta av oss har ju fått den ganska nyligen. Ja, inom ett års tid i alla fall. Och så pratar man kring det temat. Kan ställa frågor och så till den som är där och berättar om, ja, det har varit en läkare som har pratat om sjukdomen och där har varit arbetsterapeut och sjukgymnast och det har varit en från en sluten vårdsavdelning och pratat om det. Och så får man lov att ställa frågor allihopa. Och sen delas man i två grupper, anhöriga för sig och vi patienter för sig. Och där kan vi då prata, dela erfarenhet, tips. Ja, vad som känns för stunden typ. Väldigt givande får jag säga. Jag vet inte hur många gånger det är kvar nu. Jag tror vi har varit där. 4, 5 kanske. Och det var väl 9 totalt så att det är några gånger kvar. Jag har varit på möte med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Ja, innan dess var jag på möte med min nuvarande chef på mitt gamla jobb. Tillsammans med HR-specialist och min handläggare på Försäkringskassan. Där man kom fram till att de kan inte omplacera mig. Det finns ingen tjänst helt enkelt. För jag klarar inte, jag orkar inte, kommer inte fixa att jobba natt. Varken tidsmässigt som den ligger, det sliter alldeles för mycket. Plus att det blir ju en stressgrej att vara själv på natten med ansvar och antingen så kan det hända ingenting egentligen och sen vissa nätter händer allt. Så min läkare rekommenderar starkt att jag ska jobba dagtid och det ska vara strukturerat och får inte innebära någon större stress. Och ja, som sjuksköterska är det ju ganska svårt att hitta ett sånt jobb. Och eftersom jag nu har varit sjukskriven i nästan 3,5 år så ja, då krävs det ju en hel del rehab för att ta sig tillbaka igen. Så nu är det då inlett ett samarbete med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Och jag träffade dem igår. Så ja. Nu är frågan var jag ska hitta en arbetsplats där de vill ta emot mig till att arbetspröva. Med andra ord så går jag bredvid. Kanske leder till ett jobb, kanske inte. Jag har ingen aning. Och jag vet inte vad jag vill eller var jag vill försöka komma in heller. Så jag skulle fundera lite på det. Till nästa vecka när jag och hon på Arbetsförmedlingen ska höras av. Det jag känner är väl att jag allra helst skulle vilja jobba med barn på något vis. Sen riktigt hur... Ja, det vet jag inte. Min... Ja... det får ge sig. Med tiden. De räknar med att det här kommer ta ungefär 1 år.
Så att ett halvår är sagt till början med, som sen kan förlängas. Så jag vet i alla fall vad jag ska typ göra närmaste halvåret. Eller vad jag ska få, ja, vad ska man säga? Stöd, hjälp från. Det blir ju Arbetsförmedlingen i första hand. Det var väl i stora drag vad som har hänt senaste tiden. Och vet ni vad? Idag fyller jag 40 år. Fatta, 40. Oj, oj, oj. Nu börjar det kännas som att man kommer upp i en bra ålder. De säger ju att livet börjar vid 40, så att jag hoppas det. Och på sätt och vis så känns det ju som att livet startar om lite nu. Med tanke på det här med att hitta ett nytt arbete, ett nytt arbetssätt. Att lära sig att hitta en livsstil som faktiskt fungerar för mig. En nivå som, ja, inte för högt tempo, och jag måste lära mig att säga nej fortfarande. Jag tycker jag har övat på det i 3 år, men undrar om man någonsin har övat färdigt på det ordet. Ja, Tindra hon var här och hade köpt med sig fika. Så vi åt lite lunch i form av baguette som jag hade köpt. Och sen fikade vi lite och nu är hon ute och rider. Det är ju älgjakt som har startat den här veckan. Så det är reflexvästar och grejer när man ska ut och rida. Och det gäller att hålla sig på de lite större, ja, vägarna. De är ju som galna nu, jägarna, den här första veckan när de får lov att jaga älg. Wow! Jag har inte förstått den där tjusningen med att ta död på andra. Nej, det är ingenting för mig. Jag är alldeles för blödig för det. Fy, jag hade aldrig kunnat skjuta något levande. Oavsett vilket djur det är. Nej. Jag har fått önska mig middag. Vilken middag jag ville. Så att jag har önskat mig köttfärslimpa, sås, kokt potatis, gröna ärtor och stekta champinjoner och lingonsylt. Mm-hmm. Och sen blev det väl fika igen. Jag har önskat mig munka med vaniljkräm i. Så ja, det blir nog en bra dag. Det är ju inte så att jag önskar mig massa paketer, utan jag är jättenöjd med att familjen samlas och, ja, den där kärleken och omtanken betyder så mycket mer. Det där lilla extra. Så Matindra ska packa hö idag och hon gav hästarna frukost i morse. Antagligen kommer hon ge lunchhöet också. Det räcker helt och hållet. Och att Liam, han är trevlig och sköter sig. Det betyder också mycket att slippa tjata. Kasper och Thor är ju alltid enkla. Och trevliga och glada. Så, Och så ser det ut idag. Fick upp en ny vlogg idag. Efter mycket om och men. Det har ju tagit tid, eller ja, det var länge sedan jag la upp någonting senast. Och det är ju då för det jag berättade innan. Behöver jag inte dra igen. Så. Just nu tycker jag att jag mår bra. Fick dock ett sms från min kära mamma. Där det stod grattis på din dag. Punkt. Och så ett glas, sådana cocktailglas efter.
Tack så mycket. Mer firande än så blev det väl inte från hennes sida i alla fall. Min pappa har jag ingen kontakt med. Jag sa upp den för, ja, vad är det nu, 9 år sedan kanske. Ja, lite mer är det nog. Eller mindre, men jag vet inte exakt. Det är rätt många år sedan. Jag kände att han gav mig ingenting som var positivt. Han bara tog min energi, dränerade den totalt. Så att jag gjorde det valet och det är jag väldigt tacksam för idag. Jag mådde mycket bättre efteråt och känner att ibland behöver man ta avstånd, även om det är, ja, vad säger man, kött och blod, ja. Nära anhöriga. Sorgligt på ett vis, men jag är nöjd med det valet.